bostaden. Bostaden kan se ut på olika sätt. Till exempel kan man bo i en lägenhet i ett hyreshus eller i ett höghus. Man kan bo i ett radhus eller i en villa. I bostaden kan man ha olika rum och olika möbler. Rum man har kan vara till exempel vardagsrum, sovrum, kök, badrum. I vardagsrummet kan man ha soffa, fåtölj, soffbord, bokhylla, tv, matta. I sovrummet kan man ha säng, byrå, skrivbord, stol. I köket kan man ha ett bord, stolar, mikro, spis och kylskåp. I badrummet har man toalett, handfat, spegel, dusch eller badkar.